Använd den associativa lagen för multiplikation för att skriva uttrycket nedan på ett annat sätt. Beräkna bägge uttrycken för att se att det är samma resultat. Associativa lagen gäller för addition och det gäller även för multiplikation. Och i det här fallet så har vi skrivit upp det på ett sätt. Det är 12 gånger parentes 3 gånger 10. Och parentes betyder alltid, gör det här först. Utför operationen innanför parentesen först. Och gör vi det så ser vi att 3 gånger 10 är 30. Och så ska vi multiplicera 12 med 30 då. Och gör vi det så ser vi att 12 gånger 30 är 12 gånger 3 är 36. Och så ska vi stoppa dit en 0 också. 360. Men då har vi beräknat det uttrycket och vi skulle ju skriva upp det på ett annat sätt också. Och associativa lagen säger nu att jag skulle kunna ta de här 12 gånger 3 gånger 10. Men lika bra kunna sätta parentesen runt de två första talen i uttrycket. Det är precis vad associativa lagen säger. Att jag kan beräkna produkten av de två första talen först. Okej, då är det här vi ska räkna ut först. Och 12 gånger 3 är 36. Som ska multipliceras med 10. Och 36 gånger 10, ja det var ju enkelt att multiplicera någonting med 10. För det var bara att sätta en nolla längst bak. Så det blir också 360. Så vi ser här att det spelar ingen roll om vi har parentesen kring de två sista talen eller om vi har parentesen kring de två första talen. Och det är det som associativa lagen säger. Och med bokstäver då, för det här gäller ju alla tal. Och ett sätt att skriva att det gäller med alla tal, det är att använda bokstäver istället. För bokstäverna får vi byta ut mot vilka tal vi vill. Vi har A gånger parentes B gånger C. Så ger det samma resultat, det är alltså lika med om vi först skulle beräkna A gånger B och sen ta det resultatet gånger C. Det är den associativa lagen. Det gäller för multiplikation såväl som addition.